Välkommen till en ny video här på min kanal. Förlåt för att jag inte gjorde någon video när jag var på Liseberg, för att jag var med en kompis och då skulle jag, då var jag med han istället. Men i den här videon så ska jag visa hur man gör typ som, vad heter det? Som en deg som när man håller på med den så är den hård. Men sen när man gör så här då liksom rinner den. Och till det så behöver man majsena och vatten. Jag står här vid en kran. Och jag tycker vi kör. Först ska man börja, och så ska man ha en skål och en sked. Först så ska man börja med att hälla i majsena-grejen i en skål. Så. Då har man majsena-grejen i. Alltså, jag har redan en sån i här. Jag har i mer. Ni ser att det kommer bli så här sen. Jag ska bara blanda det här. Okej. Så. När man har haft i det, då ska man sen ha vatten. Då kan man ta en sån här sked om man har. Annars så spelar det inte roll. Eller det spelar ingen roll vilken sked man har. Men jag använder en sån här för att den har en liten. Då tar man inte så mycket vatten. Så här mycket. Och sen har man i det. Och sen blandar man. Man kan blanda med händerna. Det var min mamma som knackade. Ja, ni blandar tills ni får det rätta konsistensen. Och ni ska snart få se hur det ser ut. Så där. Nu tror jag att jag är klar. Så här ser den ut. Jätteskön att hålla på med. Och den är jätteenkel att göra. Ser ni att den rinner? Och sen när man håller på med den så är den lite hårdare. Det funkar bra med potatismjöl och vatten också. Det är samma sak. Men jag föredrar den här mer. Den. Det blir nästan som en slime. Den pokar inte och den stretchar inte. Sen när den stretchas, den går bara sönder då. Ja, jag ska göra lite mer tror jag. Så ni får stanna kvar. Jag gör lite mer. Jag är i badrummet just nu. Kanske ser det för att tvättmaskin. Och så står jag vid ett handfat här. Ska lägga i den. Titta. Och om man inte vill ha den så rinnig så bara tar man i lite mer puder. För då blir den så här. Lite hårda. Jag tycker den förra som vi gjorde var lite bättre. Eller ja, bättre tycker jag. Nu ska få se vad som händer om man har i väldigt mycket pulver och lite vatten. Det här händer då. Ser ni? Inte så bra.
Och om man har i ännu mer pulver. Inte så bra heller. Så då kanske ni vet om man har i ännu mer pulver. Min är inte så bra här nu. För att jag har haft i mer pulver. För jag ska i mer vatten. Nu har jag i vattnet. En sked. Nu kommer den nog bli bättre. Tycker jag då. Om ni tycker att den blev bra när ni hade den så med mycket pulver, då får ni ha det. Men jag tycker inte det. Bra den blev. Jag tror jag ska i en liten bit med vatten nu. Det var lite vatten jag har i nu idag. Jag bara droppade. Så, det får räcka. Vad rinner den blir här. Då. Jo, sådär. Sådär. Så lockar vi upp den. Det blir nästan som en deg när man bakar. Jätteskön att hålla på med. Jag ska ge ännu mer vatten bäst. Så ska jag göra. Så där, nu tror jag att jag snart är klar. Jag ska bara samla upp allt det andra här. Wow, vad skön den här är. Om ni gör den här, då får ni känna vad skön den här är. För jag lovar att den här är jätteskön. Det känns som fluffy slime. Det är en typ fluffy slime. Bara att den inte pokar och stretchar. Alltså. Oh ja. Men jag ska visa hur det blir när man har i jättemycket vatten och lite med pulver också. Jag bara visar mig lite här. Jag lägger i den i skålen så här. Och sen tar jag skeden. Och så fyller jag den hel. Och så har jag i den. Och så tar jag bort den andra för att jag inte vill att den ska bli blöt. Va? Och sen blandar jag. Då blir den så här. Inte så bra, va? Ja, så här. Jag blandar ihop det med min andra. Det funkar faktiskt bättre med potatismjöl än det här. För det är mycket roligare med potatismjöl. Jag tvättar händerna nu. Fortfarande vatten i sig. Hur kan det komma till? Okej. Och jag hör nudelljudet eller?
Det kommer bara av med vatten. Ser ni? Där. Nu har jag bara tagit vatten. Ser ni? Det är jättebra. Ska jag ta bort allt vatten. Så där. Nu ska vi se om jag plockar upp den. Den är bra. Om man inte har sånt här på händerna, då är den jättebra. Titta. Den fäster inte. Och det är jättebra. Den försvinner. Lite mer. Slösa aldrig på det här. Då ska jag städa lite här. Och här är då slutresultatet. Jättebra att hålla på med. Man kan lägga det i en ballong om man blir stressad. Jättebra, den är jätteskön. Jag vill fråga mamma om vi har några ballonger. Men så ses vi i nästa video. Bye!